Det finns möjlighet för en läkare som vill pröva det här på någon enskild utvald patient. Under tiden det här hände med Susi, då kände ju inte hennes läkare ens till medicinerna, Sativex. Vid förfrågan, hon skakade bara på huvudet och sa att hon hade inte ens hört talas om det. Man kan säga att inställningen när det gäller cannabis kanske varierar i länder där man har en mera, ska vi säga, i samhället tillåtande inställning till bruk av cannabis som rekreationsdrog, om man säger så. Där är det förstås kanske så att patienter är mera benägna att tycka att det här är någonting som de borde få pröva och kanske pröva spontant och så. I Sverige tror vi att det här är ett begränsat fenomen, att det är inte så många som använder det. Och därför har vi heller inte i Sverige haft någon större uppmärksamhet om just bruket av cannabis vid MS. I England, i Nordamerika, både Kanada och USA, så är det här en större artikel i den allmänna debatten. Susanne Eriksson skulle ha en omotiverad inställning till drogberoende på grund av att hon anser cannabis lindra sin sjukdom. Och på grund av det ger henne en hårdare dom. Vad är det för någonting? Vad är det för någonting? Jag tycker generellt att det är för långa straff för cannabisinnehav, det tycker jag att det är. Och i Susannes fall tycker jag att det är ännu mer tragiskt i och med att hon faktiskt är sjuk. Och hon gjorde verkligen gott syfte. Okej, men hon har sålt och grejer alltså. Men hon har bara för egen vinningsskull och tycker jag känns lite orättvist faktiskt. Hon gjort det så att säga utan läkarens inrådan, så ser jag liksom ingen anledning varför hon inte skulle bli straffad för det. När det gäller en person som är sjuk och som lider av en sjukdom som gradvis blir sämre, så är det väl någonting som man ur allmän mänsklig synpunkt hoppas att rättssystemet tar hänsyn till. Uppriktigt sagt så vet jag inte hur man resonerar i det fallet. Det törs inte säga. Men det säger sig själv, tycker jag, då, om man har MS eller man har cancer eller man har något annat, så måste det vara kämpigare att sitta i ett fängelse. Kommer hon ut som en kollis, då vet inte jag vad jag gör. Alltså. Det står ju själv i kriminalvårdens förordningar att fången ska anpassas till samhället, återanpassas till samhället. Vad fan är då meningen ifall man ger en person ett straff som ska ta livet av en? Eller rycka iväg 10 år av dina liv så du får leva resten av ditt år du har kvar, eller dina år i en rullstol? Självklart en allvarlig sak att få ett frihetsberövande om man har någonting som redan begränsar livet och som blir sämre och sämre. Någon frågar någonting, så frågar han om hunden. Så här, hur är det med hunden? Vad händer med hunden? Du vet? Allting kretsar runt hunden. Han är Susis ögonsten. Alltså. Man har inget hopp på att försöka bota henne längre. Då har de ju satt krokben för. De kommer ju säkert vara på henne som myggor och förhindra henne att använda sitt cannabis, bara för att hon speciellt har uttalat sig också om att hon inte anser att det är skadligt för henne, utan det hjälper hennes sjukdom. Jag tror, skulle hon ha chansen, skulle hon gjort samma sak typ. Utan problem. Och jag skulle gärna hjälpa henne igen, utan problem. Det kan vara så att man inte överlever, eller så tar man livet av. Vissa dagar så är det ganska ljus på framtiden, andra så är det mörkt, för att man vet inte. Det är
det från dag till dag.